Ja, det är Janne Anderssons första vinterturné. Det är hans första match för året 2017. Och det var riktigt tufft motstånd i form av Elfenbenskusten ni stötte på. Hur ser du på helheten av den här matchen? Jag tycker att killarna gör det jättebra. Så med de ingångsvärdena vi har så gör de jättebra. En bra första halvlek där vi liksom ligger väl organiserat. Och några gånger tappar bollen onödigt, bland annat när de gör sitt mål. Va? Men annars så tycker jag att det är bra genomfört. Andra halvlek, de får ju det här sena målet till första och det tidiga andra. Sen är det ju liksom jobbigt för oss. Men vi kan inte... Vi håller ändå vår organisation, för att börjar vi gå upp och köra på dem som vi gör sista 5-6 minuterna, då blir det ett par chanser, för de är så jäkla skickliga. Va? Så hade vi gått upp tidigt så hade vi inte klarat det. Plus att vi tröttnar. Vi tror många spelare som tröttnar av helt naturliga skäl. All heder till deras insats och spelarnas vilja att liksom följa det sättet vi vill spela på. Så det gör en jättebra genomkörare, kanske till och med för bra om jag ska vara ärlig. Kan det vara så att man möter för bra motstånd, att det blir liksom för stort glapp upp till Elfenbenskusten som kommer där spelare är mitt i säsong och så? Kan nästan vara så faktiskt, för att det blir oerhört tufft. Samtidigt är det ju kul för spelarna att testa sina gränser, och vi åker ju inte på det och par som kände lite i ljumsken, annars är det inga skador. Då är det en bra insättning att ha varit med om den här typen av matcher, men det är på gränsen, kan jag hålla med om, att de är för bra för oss i den fasen vi är nu då. Ja, vi måste runda härifrån Abu Dhabi. Det är en ny match på torsdag igen då mot Slovakien. Den börjar 16:45.